Nej, det här är inte sant alltså. Lilla jag, nej. Alltså, jag greps av mindervärdeskänslor. Det här är ju stort och fint. Jag, nej. Jag tänkte faktiskt så. Jag har ändrat mig sen. Jag blev bara väldigt glad. Och sen så vill jag ju såklart veta att det inte var något misstag. Men det var det tydligen inte. Så då blev jag bara lycklig och glad. Och väldigt hedrad, kände jag mig. Ja. Hej, kära gullan. Hallå! Hej. Kinderna. Ah, 10 år sedan tror jag det. Ja. Och jag blev lika glad och lycklig över att träffa dig idag som jag blev nu. Alltså anledningen till att min familj och jag är här är på grund av Lunds universitet. Min pappa migrerade hit. 1968 var han här vid universitetet första gången och skrev in sig samma dag som han kom till Lund på universitetet. Sen haft kårlägg i 50 år, så att Lunds universitet har varit en central roll i min familjs liv sedan dess. Du sa, vad ska du göra med hatten? Ja, det undrar jag också. Nej, vad jag ska göra med den, jag ska vårda den ömt. Men jag vet det 17. På mina små promenader in i trädgården hemma. Ja, jag kan ju ha den på ibland. Ja, men grannar ska också ha lite roligt. Ringen ska ha på handen, kransen ska ha på huvudet, så ska jag vandra framåt. Kalla mig doktor så ofta som möjligt. Ett nytt spännande kapitel väntar liksom. Jag är ju i livets slutskede för 17 gubbar. Det här skulle ha kommit 10 år tidigare, då hade jag dansat som en stenget på hällarna omkring här. Det är trevligt att träffa dig. Så fint att träffa dig och så fint. Härligt.